Börsen är upp 0,5% och det fortsätter att strömma in rapporter. Det här är EFN, börslunch, torsdag den 21 januari. 31 januari till och med. Essity hör ju till dagens vinnare efter en rapport som slog förväntningarna. Och aktien är upp 8%. Lite motigare för H&M som kom med en svag rapport och är ner runt 2%. Och så retirerar Sobi 5% kan vi väl nämna efter att rivalen Roche har presenterat siffror för en konkurrerande preparat för blödarsjuka. Tesla backade igår kväll. Nintendo går bra. Kapar prognosen för Switch men levererar en stark rapport ändå tack vare Pokémon. Det finns mycket att prata om idag. Massor av rapporter. Vi fokuserar på SCT och H&M förstås. Först kan vi säga att vi har gäster i studion. Ett gäng hungriga studenter. Väldigt roligt att ha med så många här. Och så har vi också två hungriga förvaltare. Mm. Det kurrar i magen. Niklas Wellfelt och Mattias Eriksson. Varmt välkomna. Tack, tack. Jag tänkte, vi ska ju snacka jättemycket rapporter, som sagt. Men vi börjar med Fed. Den stora U-svängen som hände igår. Kan du berätta lite grann? Ja, Jonas, men precis. Fed har ju regelbundna räntesättarmöten. Och fyra gånger per år så kommer man dessutom med nya prognoser och så håller man presskonferens. Och det är framförallt i samband med de här mötena när man har presskonferens. Och ja, nu ska man framöver ha presskonferens vid varje möte. Men oftast är det de här mötena när man har räknat igenom sina prognoser och kommer med ny materia. Det är oftast då man väljer att göra större förändringar eller signalera förändringar i penningpolitiken. Så att igår satt marknaden ganska mycket med garden nere när plötsligt Fed då gör en väldigt stor förändring i sin vy. Där man går till att vara betydligt mer duvaktig, det vill säga att signalera en mycket så att säga, lättare, mer stimulativ penningpolitik under överskådlig framtid. Och det som är lite speciellt här tycker jag är att vid förra räntemötet som var i december när man just kom med nya prognoser också, när man gjorde en räntehöjning, så förespeglade man ju då ytterligare några räntningar framöver. Då var vi ju nästan mitt i värsta liksom epicentrum av den börsturbulens som var under senhösten och framåt och som kulminerade just dagarna kring jul. Sen dess är amerikanska börsen upp en 10% lite drygt. Konjunkturstatistiken tycker jag inte har sett så dålig ut som aktiekursfallet implicerade att konjunkturen skulle se ut nu. Och så samtidigt så gör man den här förändringen där man säger att man ska vara tålmodig eller patient som man säger vad gäller räntehöjningar framöver. Och dessutom vara väldigt försiktig med att normalisera sin balansräkning, vilket vi såg. Balansräkningen såg vi på bilden här alldeles nyss och hur den här storleken på balansräkningen har samvarierat med börsen. Så att en väldigt stor roderomläggning i penningpolitiken som rätt mycket har ju varit fundamenta på något vis för hela börsutvecklingen under egentligen hela perioden sen finanskrisen. Väldigt märklig omsvängning. Mycket. Närmast oseriös, skulle jag säga. Ja, och det som känns som att vad som skedde igår var ju att det är klart att kortsiktigt aktiemarknaden, allt annat lika, lägre räntor, kan ju tyckas positivt och att det blir lite raketbränsle till börsen. Men jag vill höra mer här. Oseriös, ett hårt ord. Ja. Jo, men att ändra syn så pass snabbt och ändra kommunikationen så pass kraftigt på Trump, en, två månader. Twitterkonto, va? Han har twittrat ner räntan. Men problemet för Fed är ju att vi har ju kraftiga löneökningar i USA. Vi har en ekonomi som är på max, max, max. Så jag tror de får svårt att leva upp till det. Nu säger jag att de ska vara liksom avvaktande. Men jag tror de bör kanske inte höja räntan så mycket mer, om ens något. Men passa på att krympa balansräkningen även fortsättningsvis. Mm. Risken är ju att precis som du är inne på, Mattias, att om vi blickar några månader framåt i tiden, om löneökningstakten accelererar upp mot 4%, då ligger vi strax under 3,5%. Ja, då är det ju ett gränsfall om det inte är så att Fed borde börja göra det som man sa att man skulle göra i december. Och i så fall måste man göra liksom mittåt en gång till. Och då tror jag att mycket av det ryktet som den amerikanska centralbanken har byggt upp om att vara liksom en ledstång att hålla i stormiga tider, att det ryktet eroderar en del. Så att jag tycker man tar en stor risk genom att hur livrädda centralbankirerna är för lite lågkonjunktur och att börserna går ner lite grann. Det vill bara låta det gå ner. Kul för börsen i det korta perspektivet, men oroväckande, kan man sammanfatta det så. Ja, perfekt. De är mer stabila, centralbankerna. Men nu ska vi prata rapporter. Det har kommit många rapporter idag. Och då nämner vi inte ens Tesla och Facebook och Microsoft med flera som kom i USA igår. Vi tittar här, starka reaktioner. Essity upp nästan 9%. Nokia, har ni några kommentarer? Ner 5%.
Ja, men väldigt övertygande, väldigt imponerande av Essity. De har ju en enorm motvind då från framförallt högre massapris och även energikostnader och plast och så vidare. Kan vi inte återkomma till Essity och köra H&M först? Störst får gå först. Spontan reaktion. Ja, men H&M tycker jag är förvånad över att aktien inte går ner mer. Rapporten i sig är ju väldigt svag. Som vi ska visa här inom kort så är ju trenden fortsatt väldigt negativ på alla fronter för H&M. Möjligtvis så är lagerutvecklingen aningen mindre dålig än tidigare, men ändå det mesta går åt fel håll tycker jag. Man kan lite pyramidspelsaktigt här att man låter utdelningen ligga kvar trots att man liksom sett över tiden inte har kassaflöden och tycker men, jag i alla fall kassaflöde på 8 miljarder delar ut 16 blir det väl. Ja, nej, men precis, och då vet man att mycket av de här utdelningarna går till huvudägarna som i sin tur köper H&M-aktier för det, och det tycker jag känns lite pyramidspelsaktigt om man ska vara elak. Men det är uppenbart att de är väldigt måna om aktiekursen. Man har hög utdelning, man köper mycket aktier själv som huvudägare. Ja. Ja. Och jag tycker man hade ju kapitalmarknadsdag i februari i fjol som det skulle varit klädsamt tycker jag att knyta an till vad man pratade då och liksom lite grann brodera ut kring hur det går jämfört med vad man diskuterade då. Men på något vis, det är mycket dimridåer och annat och det tolkar jag ungefär som du att det här det är ju inget tecken på att det går bättre än väntat i alla fall utan man fortsätter ha problem och ändå envisas man med att ha den här egentligen alldeles för höga utdelningen i förhållande till vad man har råd med. Och jag tror att det är den här utdelningen som jag tror hjälper ändå aktiekursen idag. Men det är också lite kortsiktigt snarare skulle jag säga. Inte klädsamt. Mattias, du har flera grafer med det här. Pessimistiska grafer. Ja, det är fakta. Ja. Så det är inte... Du börjar med avkastningen. Ja, det är viktigaste måttet på hur bra ett bolag är. H&M är fortfarande ett bra bolag i och med att de har en avkastning på investerat kapital som ligger över 20%. Så det är ju bra. Men trenden är ju väldigt oroväckande. Då finns egentligen inga tecken på att den ska vända heller. Så det där är ju inte bra. Om vi går över till nästa graf då, så har ju vinsten gått från närmare 25 miljarder 2010 till 15,7 tror jag det var nu då. Samtidigt som man har mer än dubblat antal butiker. Det är svårt att förstå. Fascinerande. Man har mer än dubblat antal butiker och vinsten har gått ner 35%. Men var inte budskapet idag i rapporten att man ska slå av lite på den här butiksexpansionstakten i alla fall? Man borde inte prata om det alls egentligen. Det är ju inget egenvärde i sig att öppna en butik. Jag tycker det känns också som att man borde kanske dämpa den fysiska expansionen i en fysisk butik lite grann tills man har liksom få stadga i affärsmodellen eller liksom i det som man har så att säga. Och det här med omnikanaler och den här parallella e-handeln blev vid sidan om den fysiska butiken. Och fortfarande är det så att prestandan på H&Ms e-handelskanal, det kan säkert studenterna i rummet här som kanske handlar en del kläder på nätet mer än vad jag gör, bekräfta att man ligger långt efter sina konkurrenter. Man borde liksom lugna ner sig med fysisk expansion, satsa på det där. Och sen när saker och ting funkar, för att man har ju årtionden bakom sig naturligtvis av man är ju duktiga på logistik, man kan driva såna här produktionsprocesser och annat på ett effektivt sätt. Men just nu är man inte riktigt på bollen och då skulle man kanske lugna sig lite och fokusera på att hitta sina rötter. Men om man ska vara omvänd djävulens advokat här och försvara H&M, de säger ju att man har tagit mycket investeringar nu är man över investeringspucken, det här kommer bli bättre. Ni låter inte jätteövertygade av... De lyckas ju rädda aktiekursen verbalt idag, känns det som. Ja, men jag tror att man, som sagt, de hade en kapitalmarknadsdag för ett år sedan. Knyt an till siffrorna de hade där. Det man gjorde då var att lyfta på motorhuven och visa lite mer vad som händer och sker i företaget. De har stängt den motorhuven och vill inte öppna den heller. Liksom. Och det skapar ju osäkerhet, tycker jag. Mer transparens. Mycket uppmärksamhet för att det är ett stort bolag, men det är inte särskilt intressant då, tycker jag egentligen. De säljer kläder, det är inte tillräckligt många som vill köpa de kläderna. Så enkelt är det. Det är inte så jätteroligt. Vi har en graf kvar, varulagersgrafen. Ja, men om man ska vara då lite positiv så. Trenderna går åt fel håll. Bruttomarginalen trendar ner, vilket naturligtvis inte är bra. Varulager trendar upp. Men det är ändå en viss stabilisering ändå senaste året. Så det är väl
Ja, det går lite mindre dåligt vad gäller varulagret, så kan man väl säga. Lite mindre dåligt och ännu lite mindre dåligt ska det bli, säger de, när det gäller lagret i alla fall. Fast det känns som man har hört det förut också. De säger alltid det. Med stort lager, men mixen är bra. Spännande och lite dystert om H&M. Dystert också Nokia kan vi väl nämna lite kort bara. Vi har rapport från Nokia idag. Lite problem man spår bland annat att networksdelen kommer att vara det inte riktigt kommer att lossna första halvåret. Har du någon kort reflektion på egentligen ett väldigt bra tycker jag eller väldigt bra. Bra resultat för fjärde kvartalet. Man upprätthåller de medelfristiga målen framåt 2020, men man flaggar för att det kan bli lite tuffare i inledningen på 2019. Å andra sidan har det haft en väldigt stark, det har haft en kursuppgång på närmare 20% under januari månad, så att man kommer med ett väldigt starkt kursmomentum in i den här rapporten, så att det är väl vettigt att den kommer ner lite grann, men jag tycker ändå det känns som att Nokia har kommit betydligt längre i sin process att stöpa om bolaget jämfört med kanske Ericsson då, att det, ja. Mm. Och apropå stöpa om bolag, en kort graf vi kan titta på och glädja så att Getinge kom inte med rapport idag utan igår. Rusade då och fortsätter upp idag, betryggande. Vi hoppas att det har vänt för Getinge. Grattis, nu går vi vidare. Mm. Då ska vi över till mjuk- och hårdpapperindustrin. Essity och Billerud Korsnäs. Ja. Du gillar Essity? Ja, väldigt mycket. Det är mitt, och det gillar börsen också idag. Det är mitt största innehav, så jag är på gott humör idag. Mm. Välförtjänt tycker jag. De kämpar som bara den, gör ett enormt imponerande jobb. Nu hade de 4,8 procentenheter i motvind av högre råvarupriser och även högre energikostnader. Nu är det aningen. Motvinden mojnar något. Det var 5,1% förra kvartalet. Och det här kommer fortsätta mojna då här gradvis under året, vilket är väldigt positivt. Så de har varit väldigt duktiga på att höja priserna och dessutom skurit ner på kostnaderna. Så det här kommer synas en väldigt mycket högre marginal kommande kvartalen gradvis. Och jag tror att kassaflödet som var drygt 6 miljarder för 2018 kan vara dubbelt så högt om två år. Lasse Lundgren var ju här och hissade Essity den 7 januari. Det är vi tacksamma för. Hoppas att många tittare köpte. Men då sa han lite det du var inne på, att man har höjt priserna på grund av höga råvarukostnader. Sen kommer råvarukostnaderna ner. Lite perfekt storm. Stabiliseras. Men håller Essity i det långa? Nu är liksom förutsättningarna optimala. Är det här en konjunktur, någonting att hålla i vid lågkonjunktur också? Absolut. De är inte optimala än. Det är flera kvartal innan de är optimala. Ja, det är långt ifrån. Motvinden är fortfarande kraftig. Och de håller på att prisförhandla just nu. Så det kommer synas framgent till högre priser också. Så prishöjningarna kommer gradvis under året. Och även ytterligare kostnadsbesparingar. Så marginalen kommer sannolikt stiga rejält här. Vi har en graf som knyter an till just marginalerna. Negativ marginalpåverkan. Ja. Det visar ju de fem senaste kvartalen och det börjar ju då egentligen, jag tror det var Q2-17 som det börjar ordentligt här från Q4. Och då ser man ju en gradvis ökning med topp då Q3 och nu då lite mindre. Och den där grafen ska, den där staplarna ska bli mindre framgent då, och mindre motvind från råvarupriser framför allt då. Billerud kom med rapport också för några dagar sedan. Har du någon kort reflektion? Ja, men det där är också ett väldigt fint kassaflödescase. De hade fritt kassaflöde på -2,6. De har investerat väldigt stort i gruvan, 7,6 miljarder där. Så när det här nu kassaflödet vänder så bör de kunna generera, de går från -2,6 till, jag tror, minst 2 miljarder redan nästa år. Tack vare mycket lägre investeringstakt. Och att de har en bra organisk tillväxt i botten på 3-4% och också en marginal förbättring framgent. Köper du? Ja, fortsätt. Ja, nej, men man brukar ju prata om Def by Amazon i detaljhandelssektorn, så kan man säga att Billerud Korsnäs borde vara powered by Amazon, just e-handel. Och allting ska ju paketeras som ska skickas i kring, så att strukturellt så tycker jag att det känns som att det är ett bra case. Sen brukar ju Billerud tyvärr, det brukar vara liksom enskilda händelser ofta som stökar till det för dem. Så kan de ha några kvartal när produktionen kan tuffa på utan avbrott och annat, så då kan de nog se riktigt bra ut. Nu var det ändå en tid sedan vi såg de här produktionsstörningarna, så på senare tid har det funkat bra. Sen har vi då den här stora investeringen i gruvan som ska starta mars-april. Och nu har de en plan
Och sen ska den rampas upp ända till 2023. Så det är en enorm investering som tar lång tid. Men vi kommer att se gradvisa förbättringar där de kommande kvartalen. Vidare till verkstad. Vi har lastbilar. Ja, gärna. Ja, Volvo. Volvo fortsätter upp idag. Svalt igår, starkt idag. Ja, när man har fått smälta lite grann så är ju att skulle framförallt säga att värderingen är ju häpnadsväckande låg. Mm. Om man jämför då med om vi har någon graf på värderingen här på framförallt EV/EBIT så ligger ju Atlas som alla älskar och tycker är världens bästa bolag. Och det kanske det förvisso är, men det syns också värderingen på EV/EBIT 14 gånger då, om vi kollar upp för det faktiska utfallet förra året jämfört med Volvo på 6 gånger. Så det är en lite väl häftig, kan jag tycka. Volvo har gjort så om och blivit bättre, men de har ju inte testat som en lågkonjunktur riktigt. Det har inte Sandvik heller, som också har gjort så om och blivit mycket bättre. Ja, nej. Det är ju helt sant. Vår bedömning är ju att Volvo är betydligt robustare när vi går in, alltså när vi får nästa riktiga lågkonjunktur. Samma sak gäller Sandvik. Och tittar man på Atlas rapport som kom häromdagen, så var ju den väldigt stark efter att vi har haft några kvartal med lite, kanske lite frågetecken, och så är det ganska ny ledning och så vidare. Men jag tycker liksom Atlas är övertygat. Sandvik övertygade sin rapport. Volvos rapport var också jättebra. Så det är också intressant att konstatera att mycket av det här konjunkturkänsliga som det var stor varningsflagg kring inför rapportsäsongen, inte minst utifrån att aktiekursen i de här bolagen havererade i höstas, så tycker jag liksom att bolagsledningarna, när de presenterade sina rapporter, det är klart att de har ju känt av vad som har skett med aktiekursen, så de har nog verkligen försökt att rannsaka sig. Ser vi den svaghet i fjärde kvartalet och kanske in i första kvartalet som marknaden påstår sig att se? Nej, men det gör vi inte riktigt. Och jag tycker de har signalerat viss tillförsikt ändå kring konjunkturcykel och kring liksom i sina specifika segment att se okej ut. Så ser vi då på tillväxttakten, om vi har den grafen då, att den har ju varit väldigt hög. Volvo har presterat bäst och fortsätter göra det vad gäller organisk tillväxt då. Men det trendar ju ner, så det är inte omöjligt att vi får se en negativ organisk tillväxt för de här bolagen någon gång under det här första halvåret. Jag vill ändå koppla på det Niklas sa om konjunkturen. Vi har lite tyska grafer som är skrämmande och oroande. Vi går in i tysk ekonomi, ser ut att bromsa. Vi fick svag handelsstatistik idag. Vi har svag IFO, svag industriproduktion. Nu ska jag ändå verkstaden in i det här, in i den här motvinden. Den tyska industriproduktionen brukar korrelera väldigt väl med verkstadsaktierna och hur verksamheten går, i och med att Tyskland och Europa är en väldigt viktig marknad för alla verkstadsbolagen. Och den är ju klart negativ, tillväxten där. Så den pekar åt fel håll. Så det är ju motvind i den meningen för verkstadsbolagen. Sen syns ju det mer eller mindre i värderingen. Det syns inte alls i Atlas värdering, för de kommer ju klara av vilken lågkonjunktur som helst, verkar marknaden tro. Men det syns ju väldigt mycket då i Volvos värdering och till viss del även då i SKF och Sandvik, skulle jag säga. Det låter som att caset är att Volvo klarar lågkonjunkturen bättre än vad man tror, och man kan köpa det även på de här nivåerna. Är det... och min bedömning är att den svaghet som vi ser i tysk konjunkturstatistik bottnar under första kvartalet, och att man ser en stabilisering sen in mot halvårsskiftet. Men det kom ju, alltså, hushållens tillförsikt, consumer conference-mätning igår som pekar in mot februari, där tillförsikten från god nivå faktiskt lyfte förväntansbilden om att det skulle vända ner. Så att vi får se. Europa tycker jag inte ser så svagt ut som man skulle kunna ha trott när vi började rapportsäsongen, och för den delen av året började vi titta på statistik också. Hörrni, tiden är mogen. Det är dags att runda av. Vi har publik i studion, så vi tänkte passa på med en varm applåd. Vi kan väl ge en varm applåd till Atlas Copco, till Volvo och till Essity. Fantastiska siffror.